Hallå, hallå! Har du tröttnat på de vanliga standardackorden eller vill du lära dig någonting nytt som låter avancerat men som egentligen inte är det? I så fall är det här videon för dig, för idag tänkte jag gå igenom hur du kan spela med öppen stämning på gitarr. En öppen stämning, det betyder att vi stämmer om våran gitarr. Om du inte vet hur man gör för att stämma en gitarr så har jag en video sedan tidigare som jag tycker att du kan ta en titt på. Och istället för att stämma gitarren som vanligt så ska vi nu stämma den i ett öppet ackord. Och då blir tonerna så här. D, A, D, Fis, A, D. Då gick jag ifrån den mörkaste till den ljusaste. Och när vi drar på alla de här strängarna nu så bildar det ett D-dur-ackord. Det finns såklart många andra stämningar du kan använda dig av på gitarr. Men jag tror att den här kan vara en ganska bra utgångspunkt för nybörjaren när det kommer till öppna stämningar. Vi har ganska många dubbletter av toner. Vi har främst D och A. Och D är ju våran grundton i D-dur-ackordet och tonen A är våran kvint. Sen så har vi en sträng som heter Fis i den här stämningen och det är våran ters som avgör om ackordet är dur eller moll. Om du inte förstod alls vad jag pratade om just nu så har jag en video sedan tidigare där jag går igenom hur ackord är uppbyggt. Så efter den här videon tycker jag att du tar en titt på den i så fall. Du ska få lära dig två mönster som du kan använda dig av och flytta runt på gitarrhalsen. Det ena ser ut så här och det är vårat mollgrepp. Det andra ser ut så här och det är vårat durgrepp. Och som du ser så använder vi oss bara av två fingrar åt gången. Vilket gör att det blir väldigt enkelt att komma igång och börja spela med. Nu ska du få höra en liten improviserad låt som jag har spelat in som är väldigt kort men som innehåller då de här greppen i en öppen D-stämning och jag spelar med lite fingerplock. Det går att tänka så här kring ackorden jag spelade. Lösa strängar var ju då såklart ackordet D-dur. Skulle vi dock ta så här så skulle vi kunna tänka att det här är ett E-moll. Tar vi samma grepp men glider upp två band så kan vi tänka att det här ackordet är Fis-moll. Om vi tar durgreppet på femte bandet så kan vi tänka att det är som ett G-dur. Går vi upp två band med samma grepp så kan vi tänka A-dur. Och tar vi mollgreppet så här så kan vi tänka på det som ett B-moll. Och glider vi upp lite så kan vi tänka på det som ett cis-moll. Det här är ju dock inte hela sanningen. Och det är det som är det magiska med öppna stämningar på en gitarr. För över de här ackorden som vi har spelat så har vi fortfarande några toner kvar där vi har D och A som då finns med i D-dur-ackordet. Och eftersom de här får ligga kvar så blir de här ackorderna inte rena dur- och mollackord utan de blir färgade. Och det är det som gör att det låter lite mer avancerat och lite mer färgglatt. När jag spelar med den här stämningen och de här greppen så har jag upptäckt att jag främst spelar på de här strängarna. Jag brukar lägga till den ljusaste också lite då och då. Men jag ignorerar helt den mörkaste A-strängen. Och det är för att den krockar en del med de här ackorden tycker jag. Det är också därför som jag tycker att det här kompet funkar bäst med plockkomp och inte slagkomp. För spelar man slagkomp så blir det väldigt svårt att ignorera just den här strängen. Du kan i alla fall prova att använda den här stämningen och de här greppen i en låt som går i D-dur.
Det finns en stor chans att ditt gitarrspel kommer låta lite proffsigare och att det ger som en liten extra dimension till gitarrspelet. När det enda vi egentligen gör det är att vi håller kvar ackordtoner ifrån D-dur över de andra ackorden. 93% av er som kollar på mina videor prenumererar inte på min YouTube-kanal. Gör gärna det så att du inte missar någon video i fortsättningen. Och tryck gärna på tummen upp för det gör så att det blir lättare för andra att hitta mina videor så att de också får en chans att lära sig det du precis har lärt dig. Om det finns någonting du vill att jag ska gå igenom i framtiden och lära ut så lämna gärna en kommentar nere i kommentarsfältet. Tills dess, ha det gött!